61-23. Ni ser den där. Två tabeller där. Varje tabell beskriver sambandet mellan x och y med en formel y är lika med någonting. Så vi ska börja med a. Så om jag har 1, så har jag, ser ni att minus 1 är skillnaden mellan minus 5 menar jag. Alltså när jag har y är 1, så har jag 6 minus 5 är det. När jag har y är 5, så har jag 10 minus 5. Det funkar. När jag har 7, det blir 12 minus 5. När jag har 15, då blir det 20 minus 5. Det funkar ju. Sen har jag 19 är lika med 24 minus 5. Och det funkar allting. Det vill säga, vårt första är y är lika med x minus 5. Okej. Den andra är lite svårare. Så om jag skulle kunna göra b, skulle jag kunna göra så här. När y är 1 är lika med 1 också. När y är lika med 3, så får jag x som är 2. Naturligtvis det blir plus 1 där. Så jag kan tänka att det är plus 0 där. Så jag kan tänka när det är. Vi fortsätter här. När 5 plus någonting ska vara 9. Eller 4 där. Så det måste vara 4 här. 3 där. Om vi pratar om den här som är x. Det måste vara 2. Det måste vara 3. Jag hoppas att ni ser nu. Och sen går jag här. Jag har 6 där och 7. Så 7 plus någonting måste vara 13. Det måste vara 6. Och det fortsätter här. 6 plus 5. Och sen 7 plus 6. Alltså 0. Börjar 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi tar den 19. Så har vi 19 är lika med 10 plus någonting ska vara 19, det är 9. Okej. Då betyder det så här att vi har y är lika med x och därmed x minus 1. Och det funkar ju. Därför då, om vi har 1 eller y är lika med 2x minus 1. Ska vi kolla om den här funkar. Så om vi har x är lika med 1, så har vi y är lika med 2 och det ser med 1 minus 1, det med 1. När x är lika med 3, så har vi, 2 menar jag, 2 multiplicerar med 2 minus 1 är lika med 3. Det funkar ju. När x är 1, y är 1. När x är 2, y är 3. Ska kolla. När x är 5, så y är lika med 2 multiplicerar med 5 minus 1, det blir 9. Det funkar det också. När det är 7, 2 multiplicerar med 7 minus 13, minus 1, så får vi 13. Det funkar det också. Det sista nu då. Y är lika med 2 multiplicerar med 10, så tar jag med 1 är lika med 19. Det funkar det också. Så den här funkar. Y är lika med 2x minus 1.